avstängt. En fågel sitter på marken vid ett bergrum. Öppningen är avstängd med ett järnstängsel. Men det hindrar inte fågeln från att bakom staketet leta efter flugor och nere i urbergsgrottan. Krokiga armar. Som en bläckfisk kastar trädet ut sina krokiga och smala armar åt alla håll, över en stor sten och ner i jorden letar sig rötterna för att stå stadigt, för att dricka, för att hitta mat. Tack för att du lyssnar på mina dikter. Jag heter Halldor Paulsson. Hej då!